Ja, vi fortsätter att jobba med satsad verbial och ja, nu finns det inte så många kvar, men det kommer att bli någon video till. Men i den här videon pratar vi om också. Och också det är en väldigt vanligt satsad verbial. Så, vi ska titta på ett exempel. Så, jag ska köpa nya byxor, men jag ska även, eller också, för också, även och dessutom. De betyder samma sak. Alltså, jag ska köpa nya byxor, men jag ska även, eller också, eller dessutom köpa nya skor. Alltså, jag gör två saker. Nya byxor och nya skor. Så, jag ska köpa nya byxor, men också nya skor. Eller även nya skor. Dessutom nya skor. Men de här sakerna händer i samma situation. Så om vi tänker att jag åker till en stad och ska handla. Så där köper jag nya byxor, men också nya skor. Och det är samma situation om man tänker det är som samma dag. Då använder vi de här också, även dessutom. Men också kan vi använda om det är olika situationer. Till exempel, förra sommaren åkte vi till Spanien. Förra sommaren, dåtid. Nästa sommar, alltså framtid, ska vi också resa till Spanien. Det här är två olika situationer. Förra sommaren och nästa sommar. Men, och då kan vi använda också. Men även och dessutom, då måste det vara samma sommar. Att det blir samma situation. Till exempel, förra sommaren åkte vi till Spanien, men vi åkte dessutom till Frankrike. Och då ser vi att båda händer samma sommar. Det är samma situation. Då kan vi använda även och dessutom. Samma situation. Också, då kan det vara olika situationer. Till exempel, du säger, jag tycker om kaffe. Då kan jag säga, jag tycker också om kaffe. Men jag kan inte säga, jag tycker dessutom om kaffe. Nej, passar inte. Därför att det är två olika personer. Du säger, jag tycker om kaffe. Jag säger, jag tycker också om kaffe. Olika personer, då använder vi också. Så även och dessutom, det måste vara samma person, samma situation.
Mm. Men vad händer om man inte tycker om någonting? Ja, då använder vi inte heller. Till exempel, du säger, ja, jag äter inte fisk. Jag tycker inte om fisk. Jag äter inte fisk. Jag säger, jag äter inte heller fisk. Och då ser vi inte heller. Alltså inte, om vi tänker, inte också. Nej, man kan inte säga inte också. Vi säger inte heller. Så inte också, nej. Så, jag äter inte heller fisk. Men om man använder ett kort svar. Till exempel, du säger jag äter inte fisk. Och jag säger det gör inte jag heller. Och då ser vi att inte satsad verbial efter verbet, men heller kommer sist. Och det är speciellt i den här meningen. Det gör inte jag heller. Mm. Mer satsad verbial. Förresten. Och det betyder att jag kommer ihåg något. Jag kommer ihåg. Ah, just det. Förresten. Det betyder alltså att jag har någon extra information som jag kommer ihåg. Till exempel, vi pratar om någonting. Vi pratar om ishockey. Vi pratar om ishockey. Och sen, jag kommer ihåg. Ah, just det. Jag är förresten ledig på lördag. Så jag kommer på festen. Och då använder jag förresten. För vi pratar inte om det här. Det här är någonting som jag kommer ihåg. Som jag måste säga. Vi pratar om ishockey. Luleå är Sveriges bästa lag, tycker jag. Och kommer ihåg, ah just det. Jag är förresten ledig på lördag. Så jag kommer på festen. Så, jag kommer ihåg någon information. Förresten. Sen har vi fortfarande. Och det betyder att jag fortsätter någonting, alltså att jag gör någonting. Ja, vi tänker så här. Jag gjorde någonting, jag har gjort någonting i dåtid. Och jag gör det nu också. Jag gör samma sak även nu. Då kan jag använda fortfarande. Till exempel en person som jag inte har träffat på många år. Personen frågar mig, är du fortfarande lärare? Alltså, jag var lärare tidigare och då är frågan, är du fortfarande lärare? Och jag svarar, ja, jag arbetar fortfarande som lärare. Så, det är någonting som jag fortsätter. Men det kan också betyda att jag är inte klar. Jag är inte klar. Till exempel, jag säger, kom nu, matchen börjar på tv. Och du säger, jag äter fortfarande. Alltså, jag är inte klar. Jag äter fortfarande. Inte klar. Så, några satsad verbial. Och
Jag hoppas att ni förstår. Och vi ses nästa video. Tack för mig.